Ja, då ska vi snart starta 2008 års sista Moberg-föreställning på Cornettgården. Föreställning nummer 11, söndagen den 29 juni. Vädret är alldeles utmärkt, väldigt skönt i luften, finns inget regn, mycket folk ikväll. Det ska bli trevligt. Thank you.
Filmar du alla bilar? Men alltså det är ju på det viset att vi vet ju inte idag om vi kan köra sommarteater nästa år. Det vet vi inte exakt idag, va? Men vi strävar efter det. Ja. Och jag skulle tro att jag har det klart i alla fall i augusti. Och det är ju skapligt tidigt ändå då. Ja, visst. För då får vi börja träna, vet du. För det är mycket jobb med det. Ja. Ja, det är... Det är det. Men vad heter det här? En har inte tänkt i Nej. De banorna att det är så mycket jobb med. Nej, det är otroligt mycket jobb, vet du. Och sen är det ju det här med... Det är psyket och nerverna, vet du, om man klarar att stå på scen och orka med alltihopa. Ja, för ja. Det är ju... Ja, jo, visst, det är ju en annans anspänning, ja, det är klart. Och sen är det ju så när det... I alla fall för de här som är relativt nya då. Ja. Ja. Det är lite svårare för dem då. Sladen är det så vi kan prata ordentligt. Men, va? Sladen är det så vi kan prata om. Ja, just det. Jag försöker vara med en uppsättning, alltid varje år, bara för att veta vad som skådespelaren känner sig. Senare så växer det, tappar man lätt där. Istället för att det behöver hårda krav eller där, va? Man måste veta om man håller på. Men den här Åke Lindberg, vad tyckte de om honom? Ja, vi tyckte han var. Ja, den press vi tänker att spela, den heter En lustigkar av Willy Moberg. Det är ett kärleksdrama, kan man säga. Som man skrev på 30-talet. Mm.
så här så att det är så här. Vad är det du får säga? Det är så här. Det är fint det du ska säga. Ja, det här är men det är faktiskt mat. Det är inte så fett. Hon gör ju aldrig den. Nej, och då känner hon sig lite värre. Ja, jag känner mig så att kör vi. Ja, det är fint. Ja, men var hungrig. Men nu vet du hemma. Det är inte du, jag ska in här. Du kan ju visa det här. Då är det självklart att du också. Jo, men det spelas in här. Ja, men det är bra. Har du fått några kommentarer på dragspelsmusiken? Ja, de flesta tycker att det är trevligt. Ja. Det är färdigt, det är bara det är ingen som har klagat i alla fall. Nej. Och sen i en pits då, sen in i ugnen. Och det här är femte året som du är på Cornettgården, va? Ja, Arne var ju ett år ensam först. Så att ni har hållit på i 6 år så är det femte året. Men vem är den där Arne då? Eller Rune menar jag? Nej, det är Arnes bror. Ja, för det står ju där. Arne med Lasse. Men han är ju inte bra. Han är inte med. Nej, han sjunger ibland. Han sjunger ganska bra, men han vill inte med. Jag spelar med honom ibland. Eller hur, Lotta? Han har på nätföreningar och sådär. Han har aldrig varit med. Redan annan. Han får ju inte vara med. Nej. Han blir ju lite för... Vi tar en snus på det här. Jag var väldigt tacksam för att inte vara med. Jag vill att någon stänga av. Men det kan ju missa det. Men det var jättemånga. Snus och brännvin. Det är definitivt. Det är väl den minst lämpliga tillfället. Det är den ordningen. Fan, ska vi ha en potatisgratäng? Ja, gör det. Jag är med. Ja, men det är jag med. Det här är inte... Ja, ja. Det var inte så här hon skulle klara bilden. Det sa jag till. Det var ju inget särskilt olyckligt något. Nej, det var ju bara att det ska tänka när ska se. Det var 9% aktivt och men det är så här och då var det inte för det gick ju. Fick fick man ska inte ha. Ja, nej men då nej men när det står en tvåning så kanske det är bra att göra de här utskrifterna. Men nej. Skulle vi